Vi är inte sådana som väntar. I en tid där många pratar om framtid och kommande generationer är vi här och nu. I vår del av Skåne är vi redan cirkulära och i absolut framkant. Bara här finns världens största lågtempererade fjärrvärmenät. Bara här utvecklas stadsdelar som Brunnshög. Och världen tittar på. Välkommen till oss, du som vill ta del av vår kraft och få verktyg att göra din egen. Du som kräver förnybara källor, innovativa lösningar i stort och smått och att det ska vara lätt att göra rätt. Och sträck på dig, för din energi idag förändrar världen imorgon. Du tillsammans med oss och världsledande forskare är nämligen med och bygger hela vårt samhälle där vi alla är sammankopplade. Cirkeln sluts, gör oss starkare, hållbara, blomstrande. Ja, vårt recept för framtidens utmaningar är enkelt. Ostoppbar optimism och lokala lösningar. Nu. Kraftringen. Rätt energi. Från Skåne till världen.